Höger 4, 250. Vänster 4 plus över litet krön inför något. Lång över krön 200. Höger 4 plus sten i inner 60. Höger 5 över krön 80. Ner höger 4 plus vid vägskäl 60. Vänster 5 in över krön omgående. Höger 4 plus. Till vänster 5 över krön 120. Vänster 3 över krön vid vägskäl 60. Vänster 6 60. Höger 5 över lyft 100. Höger 3 minus öppnar över lyft 60. Vänster 3 minus. Upp till höger 3 minus. Litet krön 60. Vänster 4 halv lång 50. Pass upp, vänster 4 över lyft, håll in. Håll in här, 100. Höger 5 minus, 200. Vänster 6 över lyft, 180. Och vänster 4, 60. Vänster 5 till vänster 5 över krön. 50, krön 50, höger 2 plus, nyper något. 50 höger 2 plus, nyper något. 40, vänster 2, öppnar över krön. 80. Vänster 4 minus vid vägskäl. Höger 6 över krön 60. Vänster 2 halvlång. Upp. Öppnar över krön 50. Höger 4 plus över litet krön. 100. Höger 5 minus över litet krön 120. Höger 5 minus till vänster 6 40. Höger 2 plus nyper. Till vänster 4 50. Pass upp höger 3 plus över krön. Och vänster 2 plus 50. Höger 4 plus är lång 92 vid lada. Och vänster 5 över krön 60. Höger 6, vänster 4 till höger 5 120. Vänster 3 minus, nyper 2 i vägskäl. Alltså nyper 2 i vägskäl. 60. Höger 4 plus, öppnar över krön 40. Höger 4 minus, 50. Vänster 5 över lite krön lång, nyper 3 minus. Och höger 5 120. Vänster 5 över litet krön, nyper 4. 50, höger 3 minus lucka. 40, vänster 3 plus, nyper 2 plus. Omgående höger 2. Till höger 6 över krön 30, höger 2 plus nyper. Höger 2 plus nyper. Vänster 5, höger 5. 50, vänster 3. Till krön till höger 4 plus. Till litet krön, höger 4 minus. Till vänster 2. Vänster 2. Höger 5 halvlång. Över litet krön inför något 80. Vänster 5 minus över krön. Ner till vänster 2 plus smal. 60. Höger 4 plus 80. Litet krön 60. Vänster 2 förbi vägskäl som nyper. Och höger 4 plus upp till vänster 4 nyper något. Höger 2 plus nyper över krön. Och öppnar över krön 30. 2-0 vänster plus. Till höger 4 minus. I krön vänster 5. 5 till höger 2 plus över krön. 2-0 vänster plus över krön. Ner. Till höger 3 minus. Öppnar och nyper något. Omgående vänster 5 minus ner över lyft 80. Höger 6 till höger 4 plus. Och vänster 3 minus. Till höger 4 minus. Och vänster 5 till höger 4 plus. Nyper minus och vänster 2. Höger 5 100. Pass upp vänster 4 plus. Omgående höger 2 minus över krön till lada.
och 80. Höger 4 plus, sten inner 5, 40, vänster 1 i vägfall. 120. Fast upp litet krön, omgående höger 2 minus. 80. Höger 4, 40, vänster 6 över litet krön och höger 2 plus i vägfall här. Vänster 5. Till dubbelvarning höger 5 minus 80, vänster 4 minus över krön trångt, ner till höger 4 minus, till vänster 2 sten inner som nyser här. Och höger 4. Höger 2 plus och vänster 2 minus sten inner. Till höger 2 plus och vänster 4 plus. Till höger 2 plus. Vänster 4. Vi lada. Höger 5. Vänster 50, höger 6 över fram, vänster 5, 60, vänster 4 plus, lång, öppnande på minus här, 40, vänster 3 förbi vägskäl, 180. Höger 4 plus över litet krön, 60. Vänster 4 minus, lång, lite något, 120. Höger 4 plus, öppnar över bro. Till vänster 6, 80. Höger 5 minus över litet krön, 50. Höger 3 minus, sten inner. Öppnar över litet krön, 80. Vänster 4 minus blir vägskäl. Och höger 5, 350. Håll i. Höger 4 plus 50. Alltså, höger 4 plus 50. Vänster 4 plus 150. Höger 4 minus, fast upp sten inner, 150. Och vänster 3 minus, 150. Vänster 4, 40, höger 3 minus. Till höger 4 över krön, sten inner, så vi mål. Och 100.